Det här är något ganska speciellt. Det här samhället har en genetisk defekt som gör att arbetsbina inte är känsliga för drottningens förmåner. Eller att drottningen inte producerar vissa förmåner. Så de här bina har drönare överallt. I äggläggande arbetsbin och drönare överallt. Och det var likadant förra året. Jag försökte ta reda på om det var något intressant för forskningsprojekt att höra av mig till SLU, men jag fick aldrig något riktigt bra svar tillbaka. Det kallas för anarkistiska bin. Och detta är såklart ingenting man bör spara och avla vidare på. Men det är ändå en intressant reflektion, för det är någon feromon eller någonting som gör att de går och drönar överallt med äggläggande arbetsbin. Och nere i den lådan där så ser det säkert alldeles normalt ut nere i yngelrummet. Här är ju inget anmärkningsvärt på den här. Det är ingenting som man kan misstänka direkt att här är något konstigt i detta samhället. Men som sagt, det ser likadant ut förra året. Hela skattlådan full av drönare. Och det är kanske lite mer drönare än normalt på ramarna och i samhället. Det här med drönare i skattlådan, det är ett ganska intressant område. För det första lyfter man upp yngel över spärrgallret får man ju såklart drönare som kläcks där uppe. Vissa år har man äggläggande arbetsbin som i liten mängd lägger drönare i skattlådan. Det är helt normalt, det är olika från år till år. Förra året var ett år där det fanns på i många samhällen. Det var kanske 5 år sedan förra gången jag såg det. Men det beror säkert på väder och hur säsongen har varit. Och det är inget onormalt, det är bara det att det inte är så vanligt. Så har man inte så många samhällen så har man kanske aldrig sett det. Men det här som det här samhället har här, det är något helt annat. Jag hade ett samhälle 2015 som gjorde samma sak. Själv så är jag lite nyfiken på vad det beror på. Jag skulle kunna tänka mig att det är antingen arbetsbina som inte reagerar på drottningens förmåner. Eller så producerar inte drottningens förmåner. Vilket fall som helst så hade varit intressant att, tycker jag, att ta reda på vilken genetisk förändring har det här materialet för att se vad det är för gener som styr de här förmånerna som påverkar detta. Nu har jag inte de resurserna och jag har inte riktigt de kontakterna heller. Men har du själv sett anarkistiska bin? Så skriv det i kommentarerna nedan. Det var allt för idag. Tack för att du tittade. Hej då! Undrar om du går att höra någonting trots att fåglarna kvittrar så högt där. Nektorgalen är helt galen på denna platsen. Förresten, jag brukar använda nektorgalen som indikator på en bra plats att ha bin på. För finns det nektorgal så är det oftast en så varierad flora att bina trivs. Ett bra tips.